kör vi. Det går. Okej. Men det blir bättre om vi är tillsammans. Så mycket bättre för oss allesammans. Så mycket bättre för oss. Så det går. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrigt, för då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar. Jag gör hela... Det känns som att gänget har så här svetsats ihop mycket mer. Man kan ju mycket mer om varandra nu än vad man gjorde när vi kom hit. God morgon. God morgon. King. Är det bra? Är det bra med dig? Ja, sista morgonen. Exakt. Har ni också fått det här schemat som är så jävla mäktigt med att det är så här, krama Ison 9 till 9:25. Vi kör. Så fett mäktigt schema. Så var det så här, skeda Miriam 10. Där. Nej, det stod inte på mitt schema. Det var Vi bryter kontraktet, jag gillar det. det här var mer mitt kontrakt faktiskt. Vi blir mer och mer medvetna om att vi lever på lånad så mycket bättre tid. Ska inte vi ska köra duetten, va? Exakt, det gillar vi. Konturerna har börjat suddas ut. Vem är vem? det är lite frågan. Du kan inte cykla med kaffe. Men jag ska ändå sitta bak ju. Jaha, okej. Ja. Det var ju jättebra. Jag tror att de ligger kvar här. Det här är en... Jag kan hålla den. Ska du dricka kaffe och hålla lappar? Nej, det går ju inte. Alltså, hur fan skulle det bli om vi inte ställde upp och gjorde det här? Nej, men det skulle inte Det bli skulle någon... ju inte en jävel veta Nej, någonting. det skulle inte bli någon midsommarfest då. Exakt. Nej. Vi är typ hjältar. Och vi ska ha en liten midsommarhippa. Liten och liten. Ja, vi får ju se hur stor den blir. Ja, vi ser det. Midsommarfest i eftermiddag på Grågåsen. Kom igen, det blir kul! Vi sätter upp lappar och så, om vi eventuellt ser en människa så bjuder vi in den människan. Vi ska ha midsommarfest i eftermiddag på Grågåsen. Det här går ju skitbra. Verkligen. Kolla. Oj. Nej, jag vill fastna. Hallå. Hej. Får vi lov att hänga upp en lapp här och bjuda in dig till våran midsommarfest? Ja. Ingen tycker om oss. Toppen. Folk tycker vi är konstiga storstadsbor. Ja, de är lite rädda, tror jag. Ska vi gå in på Ica? Det är fan inte ens öppet ju. Det var ju världens sämsta idé. Vi är uppe innan Ica har öppnat. Ja. Hallå! Har du sett på Walking Dead? Nej. Alltså, det är ett skämt ju. Ja, det är ett skämt. Ja. Så att det kommer 15 personer. Det är ganska bra om det bor 360 i Bursvik. Ja, det är jävligt bra. Det är rätt bra. Pop that corn, son. Det är dags! Pappa. Ja, ska de stå där uppe? Det är ju skönt när det är liksom preppat med de här grejerna så man slipper gå ut i skogen med sina vita små damskor. Vad är det för något man firar på midsommar? Ja, så det är väl någon sån här gammal tro, fruktbarhetssymbol. Man befruktar jorden med en. Jag visste inte riktigt i början att det skulle föreställa sig en penis och med allting runt omkring. Och man... En järre, så att säga. Precis. Fan, vad sweet. Men till den här behöver jag egentligen ett helt gäng blommor. Är det någonting ni skulle kunna tänka er att... Jag är allergisk mot natur. Jag är allergisk mot det mesta, men... Men jag ska göra mitt bästa. Kör vi! Häng med, så ska vi plocka lite blommor. Sånt som jag brukar göra till vardags. Bara gå ut i naturen och plocka lite blommor liksom. Det är inspirerande och avslappnande. Så här har vi lite blommor. Kör vi.
För mig innebär midsommarafton egentligen inte så mycket. Mer än att när man var ung så var det de som hade landställen och så här som åkte bort. Och vi var väl hemma på gården som vanligt liksom. Kärve, hur mycket ska man plocka egentligen? Jag har ett speciellt midsommarminne. Det var när jag var jätteliten och när vi var ganska nya i Sverige. Och jag minns att det regnade som fan så att vi fick inte dansa runt midsommarstången eller någonting. Och det minns jag fortfarande för att det blev liksom inte som det skulle bli egentligen. Nu jävlar, nu ska det firas. Kör vi. Här igen nu. Här har du lite blommor. Bra. Jag tror att det kommer en hel del. De vet om att vi är här liksom, och att de inte är nyfikna. Och sen är det gratis popcorn också. Bra där. Behöver du hjälp eller? Jag hoppas att det kommer någon, annars kommer det bara bli vi som äter sockervadd och dansar runt den här. Man vill gärna ha lite sällskap när man gör det. Jag sjöng vid bondens knut. Nu är sommaren här. Det är våren som är slut. Snart är bonden så tvär. Djupt i själen här i nord. Och besanna mina ord. Är krig och politik som har fördärvat vår jord. Den här sista dagen på Gotland utmärker sig lite grann. Vi kommer att sjunga duetter. Och det är kul för det finns en väldigt så här stark uppdämd just längtan efter att få jobba ihop. Okej, då är vi framme. Tack ska du ha. Varsågod. Och det ska bli så gott. Det är sill. Är det och det är sill? potatis och det är... Hjälp! Ja. Vilken fest! Trevligt. Jo, tackar jag. Det ser jättegott ut. Och vad har vi här? En snaps. Okej. Herregud. Har alla fått snaps nu, eller? Det finns en låt som jag växte upp med i min familj. Det går lätt att lära sig. Jag kan köra den en gång, så kan jag köra Europa sen. Livet är som en gungande liten gunga. Går det uppåt så går det uppåt så går det ner. Gungeligung, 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 gungeligung. Tjoflöjt. Det klarar vi av, va? Den kan vi klara av. Ska vi ta den nu på en gång, menar du? Ja. Okej. Livet är som en gungande liten gunga. Går uppåt så går det uppåt så går det ner. Gungeligung, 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 gungeligung. Tjoflöjt. Ja! Skål. Jag satt den. Skål. Svårare än så blir det inte. Nej. Jag vill bara plinga glaset just nu, känner jag. Ja. Jag ska be att få sjunga en låt tillsammans med Niklas som heter Weak Heart. Som skrevs av mig och Viktor. Efter succén med Push Play så skulle vi börja skriva nya låtar. Och så gick det bara inte. Så vi satt där i studion och så höll vi på med någonting som inte funkade som vanligt. Och sen tog Viktor fram guran och så började jag sjunga. Och så blev det den här låten då. Och det var en jävligt stor lättnad liksom. Jag har gjort en tatuering, Weak Heart, här i mitt svaga lilla Weak Heart. För att det var så skönt när den kom. Det känns toppen att göra det här med Niklas. Det ska bli skitroligt. Och Niklas är ju en duktig gitarrist så han ska spela gitarr. Och så ska han lägga lite stämmor. We are made me stronger. We are made me stronger. Sara Larsson släppte ju en singel som heter Weak Heart typ 1,5 år efter att jag och Viktor hade skrivit den här låten. Jag hatar när en snyggare, yngre artist släpper en låt med samma titel. Så. Det var ett skämt, skratta. There is an empty heart inside of me where your stories they used to be and like a knife they cut me deep. Your stories are truthfully the worst lies, and I know, yeah, I feel this is real. I need you no longer, no longer. I
me stronger. Your weak heart makes me stronger. Your weak heart makes me stronger. Your weak heart makes me stronger. You see, I never thought that I would be rolling at your feet, and you just let me fall out of your hands. Let me fall, despite it all. So I thought you should know that I feel, I feel, I feel. You should know, you should know that I need you no longer, no longer. I need you no longer, longer. Your weak heart makes me stronger. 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 This madness is taking me over, over. You decided to screw me over, over and over. This madness is taking me over, and I feel this is real. Yeah, yeah. I need you no longer, longer. Your weak heart makes me stronger. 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 Miriam, vad du sjunger, det är verkligen helt otroligt. Tack snälla. Jag tycker det gick bra. Jag tycker också det. Jag tycker det var kul. Det är lite speciell dag. Alltså det känns lite mer så här avslappnat allting. Och lite mer så här, ja. Det är liksom inga nerver på det sättet. Du är magisk. Det är ju magiskt. Men det blir bättre. Kan vi inte berätta våra pinsammaste historier? Möjligtvis kan det här bli det mest pinsamma ögonblick som jag någonsin har varit med om. Andreas, kommer du ihåg din första låt som du skrev? Ja. Det var det här badkaret i Österrike. Just det. Live fast and die young. Men den var inte så bra. Men så skrev han till den här Sarah, om en tjej i min klass. Men sjunga lite på den. Ja, Sarah, don't give up. Cause there's no one, I know that you will make it through. Sarah, don't give up. Hon var nämligen sjuk. Så att hon... Vad var din första låt, Jenny, som du skrev? Jo, den kommer jag ihåg. Lonely love is only that I can give you. Det var Barbra Streisand, tror jag, som hade gått in och skulle... Så var den. Fint. Vad sjöng du när du var liten, Sven-Bertil? Rödluva med tofsi, rödluva med tofsi. Denna visan är inte lång, därför tar vi den än en gång. Rödluva med tofsi. Och så vidare. Kan vi inte berätta våra pinsammaste historier? Är inte det skitkul? Är det bra? Den kändaste du har legat med? Nej, Jaha. inte nu. Ja, men Miriam öppnade ju första eftersläck vinglaset med den kommentaren. Okej. Liksom everybody, kändaste du har legat med. Uppslutningen var så där, kan jag säga. Du, vadå? Du berättade ju. Jag berättade ju en rolig historia, men den tar vi inte nu. Nej, det är givetvis inte. Nej, herregud. Möjligtvis kan det här bli det mest pinsamma ögonblick som jag någonsin har varit med om. När jag ska sjunga den här snapsvisan som jag ska sjunga nu. Okay.
Pollution. Byxan är som pansar, går omkring med erektion, särskilt när jag dansar. Pollution. Byxan är som pansar, stor och liten sviskompung. Sjung med Sigge Cirkus. Hej! Skål! Skål! A bold but excellent choice. Platsar det? Alltså jag har en snapslisa som jag inte kan. Alltså jag kan den inte. bra början. Så jag kommer inte ta den, men jag kanske kan googla den sen. Det ska rimma på Britta och Ulla. Det var gott. Äntligen! Kling. Kommer en bling bling pling. Jag har gjort en låt som heter Det säger ingenting om oss. Och jag kommer att tänka på Jenny. För jag sjunger duett med mig själv på skivan. Och det liksom, var en liten dröm då att det skulle blivit en duett som aldrig hann bli. Och nu får jag chansen. Fullborda projektet. Så det ska vi göra nu. Mäktigt. Mäktigt. Jag kommer här. Ännu sker det under. Så låt oss bara ligga här en stund. En evighet. Hur var det nu då? Under. Just det. Och varför är det så att tjejer sjunger duetter så sällan? Ja, men det är väl Killar det. också för den delen. Ja, Inte så killar himla också för den ofta. delen. Men det är väl bara för att det är så ofta liksom, Ja, faktiskt. tanken faller på när det är någon kärlekshistoria som känns lite dialogig i formen. Och... Det är inte alltid ämnena. Jag vet jag skulle sjunga en duett någon gång. Vi fick ett uppdrag, jag och Rebecca Törnqvist. Så här, det vore fint om ni gjorde en duett. Och vi höll på i evigheter att försöka leta en bra låt. För de flesta som fanns, det var såna här power ballads. Med liksom soulsångerskor som bara sjunger någonting med att han är min, nej han är min, ge fan i min kille, han är min. Eller så är det så här, jag lämnar honom och jag har lämnat min. Och nu står vi här fria i världen och vi är två kvinnor som wailar. Två kvinnor som wailar. Ja, nej, men det är väl bara ett tecken på tidens som det har varit liksom. Det är bara representativt för hur det kvinnliga samtalet har tagit mycket mindre plats överallt. Men det ska vi ändra på. Ja, Jag tycker en god idé. definitivt. Hudlös. Vågar du vara hudlös? Vågar du ha fel om mig? Vågar jag leva? Måste våga leva.
en stund, en evighet. Mera kvinnliga duetter, säger jag bara. I början var det nästan bara svordomar. Men Bertil Taube ljuger. Niklas, han kommer definitivt få smaka på det här. Ska jag stå där och få paj på mig alltså? Där går en dans på Sunnanö till Rännerdals fiol. Där dansar vågor, dansar vind och snön som föll i fjol. Jag är ekvilibrist på älskog, kan man säga så? Det kan man göra. Ja. Älskogsekvilibrist. Yes. Är du också det? Jag sa bara ett långt ord. Ja, men du är det, eller hur? Du lärde mig ett ord idag. Paskapisi. Ja, paskapisi. Men vi var och cykla och Nicke bara, hur säger man skitlåt på finska? Jag kunde paskalaiva kunde jag säga. Det betyder skit. Skepp. Ja. Paskapisi eller paskalaulu, fast laulu är mer sång. Paskalaulu, paskapisi. Paskalaulu, paskapisi. Skitliv. Skitliv. Paskaelämä. Elämä. Paskaelämä. Paskaelämä. Du är så bitter. Nu har jag glädjen att klinga i glaset. Till min förtjusning ska jag sjunga en liten kärleksfull visa tillsammans med den yngsta av våra deltagare som jag har haft glädjen att lära känna och beundra under den här tiden. Ja, verkligen. Det är ett privilegium att få sjunga med dig som sjunger så väldigt vackert. Och, Tack snälla, Sven-Bertil. jag tycker du är så duktig så jag har en liten present med mig till dig här. Nej, men... Det är en liten akvarell som jag har målat för flera år sedan på den tiden jag kunde se. Har du målat? Ja. Nej, men Sven-Bertil, du får sluta ge mig så mycket presenter. Och vad fin du är. Tack snälla. Vi ska sjunga en liten visa av min far som heter Som stjärnor små. En kärleksfull visa. Mycket av våra sånger handlar ju om kärleken. Så varför inte en liten kärleksduett? Ja. Som stjärnor små och himlen blå vi blinkat till varann. Här ska du få lite stjärnor ha på oss när vi sjunger den här sen. Kör med glajjorna. Jag har valt att sjunga med Miriam för jag tycker hon är förtjusande. Hon är yngst, jag är äldst. Hon är söt som en docka, svär som en borstbindare. Du kan ha en här Ja, det kan jag. och en på den andra. Jag och Sven-Bertil har verkligen fått en bra relation, tycker jag. Kan inte du sjunga första versen? Eller visst ska du sjunga första versen? Jo. I början av veckan så var folk lite så här... tassa lite på tå för honom. Och jag har jävligt svårt för att anpassa mig. Jag vet inte. Jag tror han tycker jag kanske är en frisk fläkt som vågar svära åt han typ. Hur har det gått med svordomarna, Sven-Bertil, tycker du, med Miriam? Har det blivit färre ju längre tiden har gått här, eller? Något glesare tror jag faktiskt det har blivit. Ja, men jag har faktiskt tänkt på det lite. Ja, det har glesnat lite grann. I början var det nästan bara svordomar, så det var svårt att vad du egentligen ville säga. Men nu har man... Sven-Bertil Taube ljuger. Nej, nu talar du ju klarspråk. Nej, men du är så söt och glad och direkt och omedelbar så att mig hade inte stört faktiskt. Märkligt. Jag tycker, du talar så och jag har helt accepterat det. Han säger att jag får svordomar att låta vackra. Det är nog den finaste komplimangen jag har fått. Bara en sån sak, ja. Jo. Så flyr du och jag, min vän, till kärleken emellan mig och dig. Fint. Kan jag göra med Niklas som han vill spela gitarr till eller sånt där? Kanske, och fiol, Erik. Han är rätt snygg ändå, han Erik som spelar fiol. Ja, visst. Han är snygg. Ja. Bra, men då ber vi honom. Du ber honom. Jag kan be honom. Ja.
Då får vi en vacker karl på bilden också. Ja, det behövs. Nej, Bra. det räcker med dig. Ja, men jag är en vacker gammal gubbe. Det har du rätt i. En stilig ung man också. Ja, visst. Okej. Okej. Som stjärnor små på himlen blå, de vinka till varann. Som stjärnor små på himlen blå, de vinka till varann. Så gör du och jag, min vän, för kärleken är mellan mig och dig. Så gör du och jag, min vän, för kärleken är mellan mig och dig. Som bäckar små i jorden gå igenom djupan dal. Som bäckar små i jorden gå igenom djupan dal. Så går du och jag, min vän, till kärleken emellan mig och dig. Så går du och jag, min vän, till kärleken emellan mig och dig. Skyar små på himlen blå, de flyttar till varann. Som skyar små på himlen blå, de flyttar till varann. Så flyr du och jag, min vän, till kärleken emellan mig och dig. Så flyr du och jag, min vän, till kärleken emellan mig och dig. Episkt. Puss. Vad är det ni gör med oss? Ja, det gick bra. Det kan inte gå fel liksom. Det är jag och Sven-Bertil Taube. Ja, Det är ett vinnande koncept. en fin visa. En Det är det också. kärleksfull visa. Absolut. Och du och jag. Det blir bra. Miriam undrade lite, ska man verkligen sjunga mig och dig istället för mig och dig? Och just i den här sången så ska man det. Jag vill minnas att Evert var noga med det, att det skulle vara mig emellan mig och dig. Och det låter ju kanske vackrare också. Kan inte jag få sjunga mig och dig istället? Nej, sa han då. Bara så. Nej. Jag bara, men kom igen, kan inte få emellan mig och dig? Nej, det går inte, sa han. Jag gör ju som du säger, Sven-Bertil. Ja, hon är inte bara vacker och begåvad, hon är lydig också. Till en viss gräns skulle jag nog vilja tillägga. Du skulle bara veta, Sven-Bertil. Ja, jag kan ana. Ja. Hur lydig jag kan vara. Ja. Jag tycker du ska presentera bandet, Andreas. Hur tar vi? Ja. Börja. Jag börjar. Världens bästa trummis, Anders Ja. Hedlund. Ja, men då tar jag världens bästa kapellmästare. Hedemoras hero, Stefan Olsson! Då kan jag ta en väldigt underskattad gitarrist och också fantastisk sångerska. Britta Bergström. Britta Bergström! Jag kan ta det. Då ska jag presentera en mycket begåvad herre. Och så han ska också få en komplimang för sitt utseende som ögongodis där. Ögongodis bakom muren. Verkligen, Erik. Erik Ervinder, en stor applåd. Bravo! Runt hörnet. Yes! David Lindvall på basen.
Eller han söta med krulligt hår som vi kallade det i början av veckan. Ja, det gjorde kanske du. Jag kan dyka in i andra hörnan då. Syntarnas okrönte kung, Jonas Gröning. Sen har vi då den absolut sötaste och dito lika mest begåvade, fantastiska Samuel Stark. En stor applåd. Kan man säga, verkligen fastnar. Jag tänkte på säsongen tidigare, fastnar på bild. För mig lite ögongodis faktiskt. Okej. Ja. Men vilket band! Most lethalest orchestra on earth kan man säga. Och ni kamrater, Miriam, minns att vi var i morse i Bursvik och bjöd in folk? Jag minns det så väl. De kommer om 25 minuter. Vad är det sant? Ja. Åh nej! Ja, då kör vi då. Ja, det gör vi. Okej, så det är alltså en av oss som ska få de här tårtorna på sig. Niklas, han kommer definitivt få smaka på det här. Sven-Bertil, jag tror han får typ kasta istället. Ja, faktiskt. Alltså. Men vi borde lägga så mycket grejer på dem så det blir skönt i ansiktet när man får dem. Jo, det kommer bli pajkastning. Och jag och Ison, vi har förberett lite pajer eller tårtor eller vad man ska säga. Du fattar, få den här pajen i ansiktet, man kommer typ få hjärnskakning. Shit. Ska jag stå där och få paj på mig alltså? Det måste ju vara någon av er eftersom att tjejerna kommer aldrig hinna göra sitt smink sen. Men det är okej. Tog världsrekord i grädde där alltså. Så här skönt, gammal, rutten tomat också. Baka in den här så man inte ser den komma. Det här är inget bra, för då måste jag hålla på att tvätta håret sen innan jag ska repa. Hur skulle du göra då? Nej, men, Då får lokalbefolkningen kasta paj på varandra istället. Ja, det får de. Jag är lite osäker på om det kommer komma någon folk alltså. Vi får hålla tummarna. Vi kanske får äta upp allting istället för att ge bort. Enligt mina och Niklas beräkningar så kommer ungefär 5% av Bursvik infinna sig. Det vill säga typ 20 pers. Jaha, okej. Men nu är det insläpp, va? Ja, Borde det vara. nu får vi släppa in dem. Ja. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Nu öppnar vi snart. Hej! Välkomna. Vi ska öppna. Ja, så, välkommen in. Hej och välkomna. Hej och välkomna. Hallå! Välkomna. Vad roligt att det var så många som kom. Herregud, det trodde jag aldrig. Faktiskt. Det här är ju värsta festen. Kom igen, Otta, för fan. En röda ni ska träffa. Bullseye. Bra där. Nej. 27, har vi en vinnare? Jag kommer paja dig. Nu var det fler som blev sugna, såklart. Varsågod. Popcorn, färska popcorn. Jo, det är midsommarglädje får man väl säga. Folk är glada, trevliga, solen skiner. Är det någon som vill ha lite sockervadd? Miriam, hon har full kontroll på sockervadden. Jävligt fint, som jag brukar säga. Våga. Så, varsågod. En smal korv. Och Lisa är ju charmant med korvarna. Hon är snabb och kunnig på det där. Det märker man. En redig frukost. Rackabajsare. Varsågod. Så gör vi när vi sköljer våra kläder tidigt en tisdagsmorgon. Så går vi runt kring ett enebärsnår, enebärsnår, enebärsnår. Så går vi runt kring ett enebärsnår tidigt en fredagsmorgon. Jag tänker lite så här gammaldags Folkets park och jag tycker att det är en alldeles utmärkt stämning faktiskt. Precis som det ska vara. Alla åldrar, både föräldrar och barn och gamla och unga i en salig röra och musik och ett midsommarstång och sådär. Det är lite som jag såg det framför mig faktiskt. Så vi runt kring ett enebärsnår tidigt en lördagsmorgon. Så gör vi när vi tar av våra kläder, tar av våra kläder, tar av våra kläder. Så gör vi när vi tar av våra kläder tidigt en söndagsmorgon. Att vara här idag känns speciellt.
Det är kul. Ja, men det känns ju jättebra. Himla bra att ni kommer hit och att ni talar om att Burgsvik finns på kartan. Tjena Kalle, varsågod. Jag heter Lisa. Ja, det är häftigt att få en korv av Lisa Nilsson. Ja, in i kameran bara, eller någonstans. Desto mer man träffar dem och pratar med dem så lär man ju känna dem. Och alla är härliga, så det är bara man vågar så finns det chans att lära känna dem. Liksom. Ja, det ligger lite risigt till där. Ja, nu är det ju så att du vann. Varsågod. Vi har ju fått vara här och vi har ju stört hela Burgsvik nu de senaste dagarna här. Så nu fick vi tacka för oss. Nu får du en paj i ansiktet av Niklas Strömstedt. Det är inte många som kan säga att de har fått det. Ja, det känns fantastiskt att ge tillbaka. Jag har fått en paj i ansiktet av Niklas Strömstedt. Den var ingen god. Och så var den kall. Gud vad härligt! Och fick in innanför tröjan. Okej. Inuti tröjan! Hur fan lyckas du? Vi är ju på upploppet nu. Det är ju bara en kväll kvar och sen så ska vi packa ihop och åka härifrån. Så att det här ger definitivt energi till vår sista kväll, det kan jag lova. Det kallas för en 2-in-1 special. En 2-in-1 special. Det har varit jättekul. Det har varit jävligt mäktigt och bra. Det har varit mycket skratt, liksom. Jävligt mycket skratt. Och varje skrattattack är alltid, och varje gråt är ju äkta. Nej, jag hoppas bara att vi inte framstår som bortskämda divor som sitter och gnäller åt att det är jobbigt att vara åka på turné. Så att det här är ett drömjobb och man ska fan inte klaga på det. 1, 2, 3! Det ska bli jävligt skönt att komma hem faktiskt. Man är rätt trött nu, alltså ganska sliten. Men även lite tråkigt för att det har också varit en jättehäftig musikalisk upplevelse. Framförallt det kommer jag sakna och att överväldigas gång på gång. Det här var precis rätt attityd och det var en skitkul grej att göra tillsammans med dem. Jag kör bara Snapchat. Jag gillar dina snaps. Jästerå alltså. Sista middag. Visa fisken. Ni spelar en allmän ringdans här. Det ser trevligt ut här. Men nu är det faktiskt vår sista middag som väntar. Okej, nu kör vi. Nu går vi dit. Gå in då. Följ mig, sa den blinde mannen. Röda mattan är för oss, det handlar om oss. För ikväll är vi kungar. Det är aldrig någon som frågar mig varför jag har en ICA-kasse med mig när jag har en ICA-kasse med mig. Jag var på väg att fråga, men jag sa inget. Jag tänkte, jag har inte med det att göra, tänkte jag. Oj. Vad häftigt, hörni. Sista kvällen med gänget, som det heter. Ja, på ett tag. Ja, tack. Ja. Du får bjuda oss alla på middag i London, för Bertil. Vore inte det trevligt? Självklart. Om alla hade en reunion typ i London, vore inte det kul? Välkomna. Ja. Skål då. Skål. Min plan var att skriva en liten dikt till varje person. Men så, eftersom jag var tvungen att cirkusgrejen där så hann jag inte med. Du vet, så här, hur... ja. Det är ju ganska kul ändå. Alltså den här grejen som vi har typ upplevt den här veckan. Det är ett väldigt speciellt sätt att umgås. Skulle vi ha uppträtt annorlunda om vi hade klätt ut oss till varann idag? Gud ja. Vilken bra fråga. Ja. Verkligen. Ja. Då hade man varit liksom lite fearless. Vilken rolig tanke. Men jag tänkte, ja, men det var Inte för sent. Nej. Efterfest. Efterfest som Ison. Då jävlar hade jag langat fram den alltså. Känns som du har slängt ut det så många gånger. Det är vår sista kväll nu. Kan inte vi höra Miriam rappa en gång?
Du har en faktiskt. Ska inte du köra nu? Nej men, Tack. Det är dags, kom igen nu. Du slänger ut det hela du fick tiden. inte en enda paj i ansiktet. Slänger ut det hela tiden. Var det någon annan här som fick, eller? Nej, men det var det som var det. Men om vi tar det på slutet av kvällen då? Ja, kanske, eventuellt. Och Saved by the Bell. Klingeliklong, mina vänner. Jag har valt att göra en låt från min platta som heter My Story. Låten heter Air of Love. Och en av mina absoluta favoriter på plattan. Och den liksom extra kryddan som jag tänkte när jag visste att jag skulle få äran att spela med Ison och Fille. Så var det ganska självklart att jag skulle ha någon av dem där som bjuder in och som kan göra den ännu bättre. Så jag är väldigt, väldigt glad över att ni tackade ja till att göra det här. Ja, ni ska göra! Ja. Ja, vad roligt! Gud, kul! Alltså det är ju jätteroligt att göra en låt från Jennys egna katalog. Även fast hon har varit med i en grupp, hon är ändå en soloindivid och hon kan göra saker på egen hand. Och det här visar att hon kan stå på egna ben och förhoppningsvis kan vi göra så hon får 2 extra ben till. Vi kör helt enkelt. Ja, det kan vi köra. Det som jag vet att de kan bidra med, det är det som inte riktigt jag har på den här låten. Och det är just verserna saknar lite attityd och fös. Så jag tror det kommer bli en väldigt bra helhet faktiskt. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Hey. April månad, det var min månad, men det var hennes med. Så vi delade den på 2, det var hennes fel. Eller förtjänst för vi hade kul ihop. Jag levde snabba livet, vi tog en tur ihop. När jag skulle bort fanns hon där på telefonen. Väl hemma igen var hon först att plinga på mig. Vi gjorde takten på dagen, gick hem och bytte om för en hel natt på stan. Hon sa varje gång vi ses, hjärtat pumpar 2 gånger. Ingen de kom du i min fånge. Njutit av stunden, jag vet vem jag håller. Du är min framtid, jag vet vem jag håller. Det är du och jag mår dubbelt. Hon diggar mig, går igång på Bredängstugget. Svårt att förstå, okej. Men hon och jag är bra, vi pikar Earth Day. 2015 Bonnie och Clyde. Niklas är det tamam när det tjockar jive. 2015 Bonnie och Clyde. Niklas är det tamam när det tjockar jive. I'm willing to go, I'm on my way. I know the truth is here to say, I am starting to believe that your love can set me free. Come and live your life with me. I don't have to understand as I'm reaching for your hand. Breathing air of love, coming to us from above. yeah, yeah, yeah. Fan vad grymt! Hej! Tamam! Jenny,
Där! Grymt! Kan man andas lite? Alltså tack Ison Fille, det var skitkul. Tack själv. Tack själv. Riktigt jättebra. Tack så mycket. Tack så mycket. Det var en riktig ära. Ison och Fille gav låten en punch som jag tyckte var otroligt spännande i alla fall. Jag tycker om originalet också naturligtvis, men det här var precis rätt attityd och det var en skitkul grej att göra tillsammans med dem. Vi får se om det blir några mer shower tillsammans. Det tycker jag vi gör. Kör vi. Jag är på. Kör vi. Nu har vi fått in lite mer mat i herrskap. Vi vet att det är samma ratatouille som vi har fast de har fått pasta. Det är det det är! Också. Ratatouille. Faktum är att jag har aldrig ätit ratatouille. Jag har bara sett på den här filmen om råttan som är kock. Och, Samma här. eller hur? Don't me hanging. Miriam, du är helt underbar. Fan, Oftast så delar jag ju de här. Alla mina frågor delar jag ju med Fille och Ison. Men de Vi var nog bara vänta in den. Så vi väntar in så den. ögonkontakten med Fille bara, du har inte heller någon aning om vad de snackar om. Bara, someone's gonna ask. And it's gonna be me. It's gonna be me. Men du, Sven-Bertil, använder du sociala medier någonting? Nej, jag har lagt av mig. Jag kör bara Snapchat. Jag gillar dina snaps. De är kanon. Tack så mycket. Jästerå alltså. Ja, fett balla om något är så. Fett balla. En skål för alla snaps. Lite gendish på det. Kör vi. Kör vi. Oj. Shit, vad spännande. Nu är det dags att spela en låt som jag ska framföra den med Lisa. Och den heter Long for Lullabies. Ja, och nu får ni hjälpa mig att komma ur det här också. Ja, det gör vi så gärna, Andreas. Jag vet inte vad jag ska fortsätta. Det är en väldigt vacker låt. Det är Titiyo som sjunger på... Sven-Bertil, känner du till en kvinnlig artist, svensk artist som heter Titiyo? Titiyo, känner du till Nej, Titiyo? inte bråkar om, nej. Nej, hon sjunger på originalinspelningen då av den här låten, Longing for Lullabies. Someday, as I look at the sun, I think of you and traces will leave behind. Det är sgu en fantastisk melodi du har lavet, du, Andreas. Ja, Jag syns den är så flott. min syster. Nej, den sang du har lavet Ja, här. tack. Den har nogle riktigt flotte melodier och budskap. Ikke? Boskap. Jag tycker jättemycket om Andreas och jag tycker jättemycket om hans musik. Och det här är en av mina favoritlåtar från hans repertoar. Jag har lyssnat väldigt mycket på den här låten. Inte minst för att jag tycker att Titiyo sjunger så fint. Men nu ska jag försöka sjunga fint. Someday, as I look at the sun, I think of you and traces we leave behind. Like a fallen piece will make a better start, but still end up alone. Looking down upon a place inside our hearts, dividing us in two. Somewhere, all that we leave behind lingers on, longing for lullabies. You live, you learn, you love, you burn. You win, you lose, becoming you.
Bravo! En fantastisk låt. Vilken fantastisk version. Snyggt! Nej, det var fint. Det är bedårande. Skitkonstigt på världens bästa sätt. Ja. Det känns nästan lite overkligt alltså. En sån där. Både Ulf och mig och så Grev Turegatan 42. Det har blivit dags för oss att köra en låt. Och vi ska spela en låt som har betytt mycket för oss. Vi har ett kollektiv som vi gör musik med som heter High One. Och vi har gjort en låt som heter Från hjärtat. Som är typ en av våra största låtar men som inte spelades i radio alls och sådär. Men ändå blir det typ så allsång och så när vi spelar den. Ja, vi har fått äran att få köra med legenden Sven-Bertil Taube och såklart en till legend, Lisa Nilsson. Jag tror att vi kommer typ höja ribban med Sven-Bertil och Lisa. Gud vad roligt. Spännande. Ingenting sig likt, för allt är i förändring. Jag hoppas på ett bättre år men har ingen förväntning för när saker går snett och tyngdlagen får rätt. Är vi tillbaks där på botten, undrar fan som gått snett. Ibland vill jag bara... Om himlen brinner och solen strålar och skräck och solens pilar. Vi behöver inte sätta det, vi ska bara repa. Ja. Så jag sufflerar. Nej, vänta. Tyst. Jätteroligt. Om tiden stannar. Jag ska göra en sak med Ison, Fille och Lisa. Lisa sjunger. Ison och Fille, de pratar. Och jag ska prata också. Ljusen är tända för de som har lämnat vår plats så snabbt. Gud vad jag längtar. Jag lovar att bättras. Jag håller på just nu att laborera med hur hela fridens namn jag ska hinna andas. Det rent tekniskt är det här det svåraste jag har gjort på hela den här veckan. Det är lite pirrigt. Att få ha Lisa Nilsson och Sven-Bertil Taube, att han liksom öppnar hela låten. Det känns nästan lite overkligt alltså. Kör vi. Om tiden stannar när dagen tiger och ingen vindfläkt i träden rörs. Om himlen brinner och solens pilar och skräckens flöjt under träden hörs. När värmen vit över fälten vilar och tiden åter börjar gå. Älskar inte jag dig då? Ljusen är tända för de som har lämnat vår plats så snabbt. Gud vad jag längtar, lovar att bättras. Trots allt, jag känner mig inte ensam. Hoppas att vi träffas. Jag behöver endast de som har bränts fast. Gått in i hjärtat, känns i varje hjärtklapp, klapp, klapp. Vill dit, det är ingen skitsnack. För jag vet att ingenting sig likt, för allt är i förändring. Jag hoppas på ett bättre år men har ingen förväntning för när saker går snett och tyngdlagen får rätt. Är vi tillbaks där på botten, undrar fan som gått snett. Ibland vill jag bara packa och dra. Ge mig av, lämna knasen som vi tacklar var dag. Ge mig svar, varför är det så? Varför ska vi och de alltid sära oss åt? De får skattelättnad, vi får mer bördor att bära på. Bär oss åt, som vi bär oss åt för att få värde på. Till den vi lever i och får någonting att glädjas åt. Så jag haffar något, korkar upp och sveper. Lämna verkligheten och hitta från planeten. ljusen är tända för de som har lämnat vår plats så snabbt. Gud vad jag längtar, lovar att bättras. Trots allt, jag känner mig inte ensam. Hoppas att vi träffas. Jag behöver endast de som har bränts fast. Gått in i hjärtat, känns i varje hjärtklapp, klapp, klapp. Vill bli det ingen skitsnack, för jag vet att High One fucker, bröderna Dalton. Gudalik flow, keff flow, aldrig haft någon. Tack till min mamma, Gud och pastorn. Vad är det för snack om? Vi inte kör över en nivå, kill. Vi traktorn, vi flyger så ofta som vi kan. Så tar gravitation om, så sanningen ska fram. Så hur ska ni med oss om inte den kan control
Vattenvita skitsnacket på min bredband. Det är från hjärtat så det är sant. Gick till a 5man, blev en man. Vi satsade och höjde. Efterfrågan kom som vi sålde Obama-tröjor. När I want tröjor rösterna trakten säger. Ljusen är tända för dem som har lämnat vår plats. Så snabbt, Gud vad jag längtar. Dagar att bättras, trots allt. Känner mig inte ensam, hoppas att vi träffas. Jag behöver endast dem som har bränt fast. In i hjärtat känns i varje hjärtklapp, klapp, klapp. Men det är ingen skitsnack, för jag vet att Om dagen gryr och är lik den andra. Om kvällar kommer och nätter går. Om tiden rusar, om tiden stannar. Om sommar blir höst och vinter vår. Tills åren dagar och timmar blandar. Älskar inte jag dig då? Älskar inte jag dig då? Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Jättefint, jättebra. Jag kan ta den. Sen Bertil, du är världens mäktigaste person. Ja, du är så snäll. Ni är så snälla mot mig. Men det blir så när man är gammal, man är snäll mot en gammal man. Nej, så är det inte. Så är det verkligen inte. Det blir ett fint drama tillsammans, de här sakerna. Ja, vilket drama var det? Ja. Verkligen, alltså, Ja, vi har en... skitkonstigt på världens bästa sätt. Ja, alltså, det exakt. var verkligen så här jättefint. Alltså, skitmäktigt att se. Skål, för fan vad Ja, skål, vad kul. ja. Jävligt bra. Gruppkram. Bra gjort. Är det Chardonnay eller Chablis? Fille, vad är det vi dricker för något? Vilken av Den här, vad är det? Den här, jag är inte så bra på dessertviner och så. Åh, men du är ganska bra. Jag vet att du är... Jo, men kom igen, Vi har ju druckit den i flera dagar. Just det. En sådär. En sån där. Jag lurade inte honom, jag sa faktiskt rätt. Det heter ju Sautern och så svarade du sådär. Ja, det var bra. Tack snälla. Ungefär, I love där it. är det. Oops, hoppsan. Jag ska sjunga en sång som handlar om mig och en av mina allra bästa vänner. Vi har känt varandra sedan vi var 6 år. Och vi gick i plugget ihop och vi jobbade ihop sen och sen så hänger vi fortfarande med varandra. Och det här handlar om en tid när vi... Ja, det hände att vi gick direkt ifrån liksom svartklubben så där, till gymnasieskolan. Och jag tänkte att jag skulle göra den med en ny god vän. Jag ska göra en låt som heter Oslagbara ihop med Andreas Klerup. Åh, kul. Andreas sa till mig för en liten stund sedan att han också är en poptönt. Och jag har ju varit en poptönt länge och jag visste inte att det bodde en poptönt i honom. Och det är ju som en liten kärleksförklaring tycker jag. Det är väldigt fint sagt. Han är en av de finaste människorna som jag känner. Alltså, framförallt det har kommit fram den här veckan. Det tar emot, det gör det. Verkligen, alltså. För att det har varit en otroligt fantastisk... Detta har varit så grymt. Och det varenda en av er har rört mig och träffat mitt hjärta. Och det är faktiskt på riktigt så att jag känner så. Och det är i ärlighetens namn. Och det är med sorg i hjärtat och även... Nej, bla bla bla. Så här håller inte jag på i vanliga fall. Kör! Kör för fan! Det var en bra uppvisning. Det var en bra uppvisning. Ja. Jag försökte, som Bertil, jag försökte.
Vart tog det vägen några går? Jag trodde aldrig att vi skulle glömma. Sluta drömma. Och kanske ringer vi ibland. Jag är förvånade att alltihop försvann. Lika fort som vi levde då vi brann. Vi ville och vi vann. Vi var oslagbara. Vi sköt från höften. Vi hade svaret på allt. Alla flickor log och vi gav. Vi tog, vi gick ut. Och natten skulle aldrig ta slut. Jag går till jobbet, kommer hem och jag har skaffat allt som jag behöver. Fina möbler, jag läser sagor, lagar mat. Och jag är lycklig och på andra sidan stan. I ett hus lever du likadan. Med kvinna och barn. Vi var oslagbara, vi sköt från höften. Vi hade svaret på allt. Alla flickor log och vi gav. Vi tog, vi gick ut. Och natten skulle aldrig ta slut. Så ses vi väl ibland. Och du frågar vad jag gör. Jag berättar något du säkert inte hör. Som om vi blivit äldre. See how they run. Vi var oslagbara. Vi sköt från höften. Vi hade svaret på allt. Alla flickor log och vi gav. Vi tog, vi gick ut. Och natten skulle aldrig ta slut. För vi var oslagbara. Vi var oslagbara. Vi var oslagbara. Oslagbara. Ja, det var vi. Oslagbara! Vilken ära. Här står jag bredvid han. Det är så jävla Visste man inte i söta. morse. Vi orkar inte mer. Det går inte. Vi söta, säger de. Sluta! Åk hem. Åk hem nu. Vi ska åka hem nu. Nej, vad Jag tar fint på det krafterna. var. Ja, Tack. helt underbart. Tack. Gud vad underbart. Vilken jävla lyckträff. Det var jätteroligt. Jävligt bra. Ja, verkligen. Det var häftigt. Jag skickar Snapchat. Ska vi inte ta och göra om det? Jo då. Vi kan göra om det utan kameror när som helst. Ja, jag tänkte faktiskt på en grej. Som typ, en viss person har retat oss ganska länge i hela den här tiden här. Hon har slängt ut det, hon har nämnt det och det känns inte som vi kan tillåta henne att gå härifrån eftersom hon slänger ut langar fram, langar fram, langar fram. Det är bara langa fram. Hon säger att hon är spontan, hon har mycket energi. Vi har typ världens bästa trummis som sitter där med världens bästa band. Japp. Kan vi få lite langa fram? Langa fram. Langa fram, langa fram, langa fram, langa fram. Jag kan ju inte göra det. Langa fram. Men jag kan den inte så bra som jag har ljugit och sagt att jag kan. Exakt. Ett, två, kör! Cruisar i Araban, krypkör, vi kör, svajar mellan filer, Balotelli-milen. Ambition påminner, ner med rutan, armen fram. Bilen ger snacks för mig när jag kommer bam-bam. ISON, bekväm på tonen, kvick och säga till om de gillar inte tonen. Jag tror att jag kommer se tillbaka på den här perioden som en jättehäftig upplevelse. Nej, men jag kommer verkligen bära med mig de som var här.
En skilsmässa. Men här finns känslan av att vi kommer att mötas igen, har en känsla av. Hålla kontakten. Ja, det är positivt. Kolla vem jag är, vart jag från, är det konstigt? Det går att cruisa i Araban. Utan den åker ner, Booze, det bara langar fram. Det bara langar fram. Det bara langar fram. Nästa vecka blir det ett kärt återseende när artisterna träffas igen. Nu kommer Niklas. Hallå! Den här gången i Stockholm. Lille fågel, du visste vad du har betytt i mitt liv. Jag är inte så jävla intresserad av fågeln. Det är så jävla gött med tacos bara. Ja, det är jävligt gött. Det står kör vi på den också. Host upp en caravan, rutan den åker ner. Host i balanga fram. Det balanga fram. Det var det pinsammaste jag har gjort i hela mitt liv. Applåd för Miriam. Nej! Nu kör vi. Nu är det slut.